exakt 15.30. Klockan är nu 15.55 års. Är någonting fel? Kan man undra. Idag är det dags. Jag ska fria. Jag har planerat det här i 3 månader och är nervös som må gudarna vara med mig. Jag har lagt ner enormt mycket tid. En tid som jag inte trodde att det skulle ta från början. Vi har brutit ner allting i detalj och vi var tvungna att koppla in alla säkerhetsaspekter i det. Allt som vi trodde var möjligt var lite svårare att genomföra. Men efter mycket om och men och fantastisk viljeyttringar från alla inblandade så kommer det här att ske och det kommer att ske idag. Och idag är vi 27 personer på ett flyg som kommer att se till att idag kommer mitt liv bli annorlunda och det kommer Hannas också. Om hon säger ja. Och säger hon nej, då är det helt annorlunda också. Så det löser sig. Alltså jag känner mig jättenervös. Hon kommer om 15-20 minuter, då kommer hon vara här. Så nu ska jag försöka bara hitta någonstans där jag kan backa undan så att hon inte ser mig. För ser hon mig, då är det förstört. Jag ska byta om på toaletten. Det känns sådär. Men det blir fantastiskt. Det hänger alla grejer här. Den här blir ett äventyr knyta. Usch, jag har aldrig slips. Kolla, det ser ut som en baby. Jag måste göra fel. Jag har 2 stycken spioner. Jag har Moni. Och jag har Yvonne. Sköter oss, boarding. Det enda som kan hindra mig nu är en längre slipsknut. Och jag ska smyga in. Vi har en disguise. Och jag kommer att svettas ihjäl. Dö av nervositet. Och tänk om hon ser mig. Så, lugn. Känn harmonin. Nu jävlar, håll i hatten. Vi stack 15.30. Klockan är nu 15.55. Och artisterna har fortfarande inte kört igång. Är någonting fel? Kan man undra. Så fruktansvärt mycket. Har du förstått det nu? Och att jag inte är riktigt frisk någonstans. Vill du gifta dig med mig? Jag vet inte vilken hand, jag är inte riktigt så bra på det här. Alltså, är det den? Jag
Du är fantastisk. Älskling. Det är en applåd. Nu ska vi landa.